allmän kurs för mig är väl roligt och socialt och behövligt. Jag behöver mina betyg. Därför är jag här. Det handlar mycket om att liksom lära av varandra också. Min styrka är kanske någon svaghet och min svaghet är någon annan styrka. Att kunna jobba i grupper och dra nytta av alla förmågor för att komma framåt. Liksom. Jag tycker om skolan. Jag är jätteglad att gå till skolan. Även om man är trött så är det roligt. Allmän kurs handlar om att man ska få en ny chans att gå i skolan och framförallt gymnasie- och högstadieutbildningen då, som man på något sätt har tappat bort under tiden. Oftast är, vi brukar se det som att det är gymnasieskolan eller den reguljära skolan som har misslyckats med de som kommer till oss. Så att de får en ny chans att visa vad de kan. Det är en härlig blandning av människor och i detta så försöker vi se varje person och hur alla ska få möjlighet att utvecklas både kunskapsmässigt och personlighetsmässigt. Vi vill att alla ska drivas av sin egen inre nyfikenhet och att det är den nyfikenheten som sedan ska följa med ut i livet. Vi vill ju att bildningen ska fortsätta även efter att man har avslutat sina studier här. Vi har ju en annan kunskapssyn också kanske än reguljära skolan, så att vi har ju inte prov och läxor på det sättet som kunskapsmätning, utan vi jobbar istället väldigt tätt ihop med deltagarna som lärare då. Så att vi hela tiden är närvarande, pratar och ställer frågor och jobbar tillsammans. Och det är mycket grupparbeten för att vi tror att vi behöver varandra. Vi är alla här och vi alla liksom är här för att utvecklas och gå framåt och lära oss nya saker och mer och bevisa det.
Men nu...